Nu ska vi prata om något helt annat. Lotta Schelin är Sveriges mest framgångsrika damfotbollsspelare och räknar till faktiska ligasegrar, meriter, också den mest framgångsrika svenska fotbollsspelaren genom tiderna. Men sen 2017 så har hon inte rört en fotboll. Detta efter en allvarlig nackskada som fick henne att lägga av och fokusera på att komma tillbaka till livet. Nu sammanfattar hon karriären och livet utanför planen i boken I huvudet på Lotta Schelin. Och det har funnits både ljusa och mörka stunder. Välkommen Lotta. Tack så jättemycket. Du, nu är boken ute. Ja. Jag har en spontan fråga. Du har skrivit den här boken tillsammans med Rebecca, din fru. Hur är det att skriva bok tillsammans med sin partner? Ja, alltså jag tänkte först att nej, det är klart att det inte går. Det håller vi oss undan. Men sen liksom, när vi började och mitt i så kände vi nog så här, det här kunde inte bli bättre. Alltså det är väldigt lättillgängligt och man kan öppna dörren och få ställa någon fråga. Och man kan ta det när det funkar, när man mår bra, när det finns tid. Så att, ja men, grymt. Går det snabbare att skriva boken när man är två? Ni har ju småbarn också, tänker jag. Så att... Ja, men exakt. Men det tror jag någonstans. I alla fall om man liksom gör det i samma relation. Då behöver ju en ta hand om ungen och en skriva. Så att det går ju fortare. Men ja, jag tror det också. För annars hade man liksom fått avtala tider och åka iväg och sitta. Och nu gick det att lösa liksom när den lille sov och så vidare. Så att... Du har utvecklat väldigt tidigt, har jag förstått, att du har läst din bok. Så här, närmast en passion för fotboll. Ja. När du var riktigt liten. Ja. Berätta. Alltså jag tror, så länge jag kan minnas så har det funnits en boll med i vårt liv. Och syrran var 2 år äldre och jag liksom hängde på henne. Och ja, precis. Man fick sitta där på somrarna. Ja. Så att, nej, men det var verkligen så ofta en boll med. Och jag tror att när man hade lite fallenhet för det så blev väl det liksom det största man... Ja, men det största, det bästa man visste. Så att, för mig var det sådär, jag ska bli fotbollsproffs. Det handlade om att visst får man spela fotboll typ hela tiden då. Mm. Så det var liksom min dröm. Och du blev fotbollsproffs? Ja, till och med. Häftigt. Ja. Vad var det som gjorde, tror du, att du... Jag räknade upp en del av dina framgångar här. Och det är ju så enorma framgångar. Vi har ju ingen annan med lika stora faktiskt i Sverige. Ja, det är jag som säger det nu. Ja. Du är lite för blyg. Ja, men det finns många. Men ja, absolut. Jag är väldigt glad för allt det. Vad var det som du tror gjorde dig så pass duktig? Jag tror att absolut, alltså det finns ju, alltså talanger har vi ju många, så. Men det gäller ju också att förstå att det krävs extremt mycket träning och vara väldigt hängiven. Så allt, även liksom när man hamnade i liksom tuffare stunder och behövde köra på rehab, så var jag supernoga, jag gjorde varenda grej och exakt när jag skulle göra det och allt för att man skulle kunna vara på plan. Så att, ja, men en liten så här, en tävlingsskalle, absolut, men man måste också vara beredd på att lägga ner den tid som krävs. Mm. Och sen så, i slutändan så har jag också märkt att många har fallit bort med press och hela det liksom trycker på sig själv. Så att hitta någon balans med att faktiskt vara lite snäll mot sig själv emellanåt, det är inte dumt heller. Snäll mot sig själv är ju bra att vara, och det kan ju vara bra att om man har en tränare som är tuff men också som är snäll. Varför jag säger det här är för att du skriver en del om din tränare när du var proffs i Lyon. Mm. Och jag vet inte hur jag ska beskriva honom, men det känns ju nästan som att det var någon sorts avancerad mobbing han utövade. Vad gjorde han mot er spelare? Ja, men alltså, det här är en man som, alltså, han är ju väldigt så här öppen med vilket ledarskap han utövar. Mm. Så han är väldigt tydlig med att det är liksom det raka rör hela tiden och det är alltid liksom framför alla andra. Så ville han gå på någon specifik eller prata om någonting hårt så fick alla höra. Liksom. Så att det är ju liksom ett management by fear sätt att föra den truppen. Vilket var, jag måste erkänna, det var de första 1-2 åren var jättebra. Alltså han kom in till en grupp som faktiskt behövde höja sig lite. Mm. Och spelare som började få lite, ja men du vet, klapp på baken nästan. Så att, det var, men han tvingade dig då, förlåt att avbryta, men jag tänker här, för något som jag blev så nästan upprörd över, att du har då en nackskada, men han tvingade dig till nickträning och inte bara en nick. Nej, jag vet. Utan många. Ja, och det är svårt att förklara, men man hamnar i ett läge där det fanns liksom inget utrymme för att säga nej. Utan alla skulle göra samma sak. Mm. Och ett väldigt hårt ledarskap som på något sätt krävde
100% hela tiden. Så jag var liksom inte i en position där jag kunde... Men Patrice, du vet ju att jag har problem. Och han kanske inte riktigt förstod dem heller. Så att 90 minuters träning, bara nick, det var något av det brutalaste jag har gjort. Mm. Så att det är klart att efterhand när man tänker på att sista halvtimme springer jag runt och bara tårarna bara rinner. Det är ju helt vansinne såklart, men det... Det finns någon sorts förklaring med lojalitet och, mm. och att man skulle göra det som krävdes. Så att det var bara för mig att ta mig igenom det. I boken är du mer privat än vad du var när som aktiv spelare. Väldigt mycket mer privat också. Det finns en berättelse som jag tycker är väldigt fin. Jag känner några personer som när de har kommit ut, alltså som HBTQ-personer för sina föräldrar, så har det inte gått bra. Mm. Någon har blivit utkastad som tonåring. En annan kompis... Hans föräldrar dök inte ens upp på hans bröllop. Mm. Men för dig var det inget problem när du berättade för din familj att Nej. Du var kär i en tjej. Nej, det var det inte. Och det är väl underbart när det är på det sättet. Allt var så himla självklart. Alltså jag visste någonstans att mamma och pappa var väldigt öppna och de ville bara vårt bästa och att vi skulle må bra. Liksom. Mm. Men det är ju ändå så otroligt skönt när... Det är den reaktionen man får, såklart. För det är ju inte självklart det som du säger. Det var inte riktigt samma sak för den tjejen som jag var tillsammans med då. Så att, nej, för vad hände där? Ja, nej, men alltså, vad som hände egentligen var väl att det blev en helt annan reaktion från hennes mamma och en stor rädsla för allt som skulle komma att hända om andra fick reda på det i hennes familj. Så att, då blev det ju lite så här... När man är så förälskad och kär och allt är underbart så vill man ju bara liksom säga det. Och det nej, vi fick ta 5 kliv tillbaka och vara rädda i den situationen. Så att det var, när man tittar tillbaka på det så är det ju helt... Så här, kärleken övervinner allt hade man ju liksom med sig och trodde på. Och så blev det väl inte så. Det kommer ju hända ett antal föräldrar att i Sverige, i hela världen, att deras barn kommer att berätta för dem att de tycker om dem av samma kön. Ska du ge tips till de här föräldrarna? Nej, men alltså, jag känner bara med hela mitt hjärta att det är ju ingenting som har förändrats. Deras barn är ju exakt samma som tidigare. Man är ju den personen man är. Så att, jag önskar ju att de känner med hela sitt hjärta att barnen... ska få bli lyckliga måste ju vara det absolut viktigaste. Så att det är min önskan, såklart. Och du verkar verkligen ha blivit lycklig. Du har ju kvinnan i ditt liv som heter Rebecca, men du har en man i ditt liv också. Ja, men precis. Ja. Jag fick tänka till där lite. Ja. Här har vi honom. Är det en liten gubbe? Ja. Ja, men såklart. Det är ju helt underbart. Nu har det blivit 1 år och 2 månader. Så att nu springer han runt dit han vill. Så det är väl det som är problemet med viljan nu. Men det är underbart. Och jag är så himla glad att man har fått hela det första året med honom. Så att jag har både nyttigt... Lille Kalle Schelin. Är han en bollkalle? Precis. Exakt. Vi spelade tennis igår lite smått så. Och då tog han hand om bollarna, så då blev det ju bollkalle såklart. Så att det ligger nära till hans. Det här att ni har fått barn, hur har livet förändrats? Nej, men allt har väl förändrats. Alltså, man får komma ihåg också när man är elitidrottare så är det ju en väldigt så här egocentrisk värld, även fast det inte det man vill. Så bara det att liksom få kliva ifrån det, att det inte faktiskt bara handlar om mig och uppladdning och träning och återhämtning, utan faktiskt handlar om andra. Så att jag är väldigt glad för det. Så här, man har fått avsluta en del i livet och nu får man börja en annan, och det kunde inte börja bättre, så känner jag. Mm. Ja, det verkar ha varit jättehärligt. En härlig upplevelse. Så. Mm, verkligen, verkligen. Vilken spännande bok du har skrivit. Den var verkligen så mycket spännande. Man fick veta om dig också och om din fantastiska karriär. Tack så jättemycket för att du ville komma hit idag. Tack så jättemycket.